Uppgift 2118 Matematik 5003 c En cylindrisk tank innehåller 20 000 liter vatten. Genom ett hål i tankens botten så rinner vatten ut. Volymen v liter efter t minuter ges av formeln v av t är lika med 20 000 minus 800 t plus 8 t kvadrat. När är tanken tom? Lösning. V av t. Det är den volym vatten som finns kvar i tanken efter t-minuter. Då tanken är tom så gäller att v av t är lika med 0 liter. Om vi då sätter in v av t lika med 0 i vår funktion så får vi då 20 000 minus 800 t plus 8 t kvadrat är lika med 0. Det vill säga volymen är 0 efter t-minuter. Då kan vi ju lösa detta med hjälp av pq-formeln. Vi skriver först ekvationen i allmän form och då dividerar vi med 8 i båda led eftersom vi har en faktor 8 framför T2 och där vill vi ha en etta. Och Då får vi 2500 minus 100t plus t kvadrat är lika med 0. sen byter jag plats på termerna i vänsterledet för att vi lättare ska kunna identifiera p och q. p är minus 100 och q är 2500. Eh, lösningsformen, pq formen den ser ut så här och med våra värden insatta och det är ju t som vi söker så kommer vi ha p är minus 100 och q är 2500. Och beräknar vi detta så får vi att t är lika med 50 minuter Alltså, efter 50 minuter så har alla de här 20 000 av vatten runnit ut och vi har volymen 0. Ofta får man ju två lösningar i en andra andragradsekvation. I det här fallet är det bara en enda lösning och vi ska se det grafiskt sen hur det ser ut. Ytterligare en fråga. I intervallet t större eller lika med 0 eller mindre eller lika med ett a minuter så är utströmningshastigheten 600 liter per minut och vi ska bestämma tiden a. Eh, utströmningshastigheten i intervallet är den genomsnittliga förändringshastigheten och den skriver vi som v2 minus v1 dividerat med t2 minus t1 Det vill säga skillnaden i y-led dividerat med skillnaden i x-led. I vårt fall så ska den vara lika med minus 600 liter per minut minus eftersom volymen sjunker. Vi har våran funktion och vi har eh, formen för förändringshastigheten. T1 ja, det är tiden vid eh, början och den är ju 0 minuter och då har vi volymen 20 000 liter. Eh, tidpunkt 2 är ju den som vi söker, nämligen a och Då har vi ju våran funktion där vi kan ersätta t med tiden a det vill säga 20 000 minus 800a plus 8a i kvadrat. Och sen har vi då den här förändringshastigheten som ska vara lika med minus 600 liter per minut. Och med insatta värden V2 har vi här minus V1 som är 20 000 dividerat med t2 minus t1, det vill säga a minus noll ska vara lika med minus 600. 20 000 minus 20 000 blir 0. Då har vi kvar detta i täljaren och a i nämnaren. Och då ser vi att vi kan förkorta med a och då får vi 8a minus 800 är lika med minus 600. Det vill säga 8a är lika med 200 a är lika med 200 delat med 8. a måste vara 25 minuter. Svar a är lika med 25 minuter. I intervallet 0 till 25 minuter så är tömningshastigheten 600 liter per minut. Vi ska titta på detta grafiskt också för att kanske få en tydligare bild av det. Den här modellen för hur mycket volym vatten vi har kvar efter en viss tid. Nu har jag skrivit x istället för t här i formen. Den ser ut på det här sättet. och ritar vi in den med, i Desmos så kommer vi få den här parabeln. Eh, vi ser redan här att eh, när är y lika med 0, säga när är volymen lika med 0? Jo, i bara en enda punkt, nämligen 50 minuter och detta på grund av att grafen inte går under x-axeln. Men den här modellen den gäller ju inte för alla tider. Vi har ju bara 20 000 liter vatten, vi har inte 40 000 liter vatten. Och Det betyder att den här modellen gäller bara i det här intervallet. Definitionsmängden det är att t är större eller lika med 0 men mindre eller lika med 50. Det är här emellan som våra tider är användbara för det här exemplet. Och Värdemängden, och det är ju volymen då, den är ju då eh, större eller lika med 0 eller mindre eller lika med 20.000. Så våra modell, våra matematiska modell, den här funktionen som gäller för vårt exempel, det är i det här intervallet. Om vi förstorar upp det 20 000 50 minuter eh, och så säger vi nu att eh, jo, men var, eh, hur stor volym har vi efter 25 minuter? Och då skriver jag att x är lika med 25, Det dvs tiden är lika med 25 minuter. Och Då ser jag att här har jag då tiden 25 minuter och då ser jag att då har jag har 5000 liter kvar i tanken men hur ser då den genomsnittliga uttömningshastigheten ut? då? Jo, det är ju den här blå linjen. Alltså lutningen hos den det är den genomsnittliga uttömningshastigheten. V2 minus V1 dividerat med T2 minus T1 den ska vara minus 600 liter per minut. Och Vi kan väl testa det här då. Jag har 0 20 000 i den punkten och 25, 5 000 i den punkten. 5000 minus 5 000 minus, 20 000. 5 000, minus 20 000. dividerat med 25 minus 0. 25 minus 0. Då får vi lutningen hos denna sekant som då är grafen för och Den blir minus 600 liter per minut.